279 lag som gör upp i fyra idrottshallar. Sanktan.se tar tempen på Kristianstad Arena Cup. Vad gör du här idag? Jag spelar ett cup, så ja, vi ska hem snart. Ja. Hur gick det? Vi förlorade de flesta matcherna, det gick inte så bra. Men det är kanske roligt ändå? Ja, ja, men det var jättekul, men det var att vi var så himla nervösa och sånt. Så att, ja. Ja, att vi ska förlora antingen, förlora eller vinna eller ja, sånt. Men det är väl inte det viktigaste? Nej, det är viktigt att ha kul. Och det har ni haft? Ja, det har för det mesta i alla fall. Så det var kul. Vad är det roligaste med att spela cup? Man kan vinna matcher och sånt. Gör ni det då? Ja, det brukar vi. Att det är liksom typ en hel dag och så man umgås och spelar fotboll. Vad är det bästa med ditt lag tycker du? Att vi alla är snälla mot varandra och har kul. Har ni vunnit eller förlorat? Vunnit. Vad är det bästa med ditt lag, Dennis? Att vi jobbar bra och tar bollen från dem. Vi är bra på att göra mål och vi är bra på att ta passningsspel. Vad är det bästa med ditt lag? Att vi kämpar och då vinner vi om vi kämpar. Vad är er styrka när ni spelar fotboll? Att vi samarbetar och kul. Vi är bra på fotboll och att vi spelar som ett lag. Passningsspelet och ja. Är ni bra på att göra mål? Vi är bra på att skapa målchanser så här, men det är inte alltid vi gör mål. Vad är det bästa med ditt lag, Sammy? Att tacklas. Tacklas, alltså när man kör fotboll så tacklar de sig de andra. Brukar ni vinna matcherna? Ja, det brukar vi. Är det tacklingarna som gör det? Nej, något annat. Jo, det är tacklingarna.